Heja, heja, heja Kim och Davan. Nu, titta. 400, okej, okay, nu. Hä? Nu Davan. Nu springer vi Davan. Jag kan inte springa. Nej, för du är inte okej, okay. Men du kan ju gå och hoppa ner. Ja, det kan jag, hoppa ner. Hoppa ner. Jag har en level. Okej, okay, är du beredd nu? Ja, men, amen. Okej, okay, så purchased. Sen har vi en cobblestone kvar. Trevligt. Så, okej, okay, då ska vi alltså plantera det här lilla formåret. Vänta. Va? Att äta av. Ser du men det? Men en till. Elsa har fått en vän. Ja. Ska vi försöka få ner Elsas kompis? Nej. Vi har ju en redan. Det räcker med en där. Ja, vi får inte äta för mycket mat här på sig. Vi får inte tugga efter för mycket, för då missar vi ofta hela stycket. Oj, en ändermung. Ja. Som men kan gå ner i vattnet kanske. Ja, ledsen blir han då. Ledsen i ögat. Putta ner. Hejdå. Nej, jag tänkte slå han. Oj, jag tittar på mig. Jag tittar på honom. Jaha. Ah, han är död nu. Drunkna med dig. Ja, det där är bra. Drunkna. Drunkna med dig. Här titta, drunkna med dig. Gurgla. Nej, nu är den uppe på vitan igen. Är det där nu? Rosa? Nej men sluta. Åh, jag hämtar den där. Det kanske är järn. Drunkna med det. Gurgla. Orkar inte vänta på bättre tider. Gurgel. Gurgel. Redstone. Titta där. Vad ska vi med det till? Ja. Det är vad jag säger angående den frågan. Kom nu. Vi kanske kan sälja redstone. Ja, eller nej. Kan man sälja saker överhuvudtaget? Det tror inte jag. Det kan man. Jaha. Jag får allt upp. Det är en stentreeper. Den kommer ihåg just det. Ja. Ah, på andra ön där. Den sprängs och så blir den. Nej, vänta, vi måste. Den överlevde. Den hänger här. Den hänger under. Men hur ska jag lösa det här då? Jag vet inte. Jag håller på att trilla själv. Det är jag, bra. Alltså jag är bäst på det här. Kommer hon få ont nu? Nej, fick hon inte. Okej, nu tar vi det jäkligt lugnt här och hoppas på det bästa. Men en sak som man kommer att tänka på, om man kan få de här. Åh, du gör mig så nervös, David. Om man kan få de här att pussas. Ja, just det. Då är vi frågan. Har väl wheat? Nej, in. Sitt still, inte hoppa. Så. Ja, vi har wheat. Vi har faktiskt två wheat till och med. Sluta! Alltså, nu, den här nya kossan är precis som Elsa och vi bara trycka på knappen i ren protest. Ja, det är klart. Ni är så jobbiga. Ja, jobbiga är ni. Är ni jobbiga? Ja. Nej, men om vi har wheat kan vi kanske pussa med får istället. Ja, jo, för det är hälsosammare också, men det vi gainar mer från det så att säga. Vi behöver ju inte så här sånt. Nej. I'm with ya. Precis, du har två wheat där. Ja, ta dem du. Nu ska jag mata fårkamp. Jag kommer. Du dör ju. Ja, jag gör ju det faktiskt. Satte du oj, vad var det? Det var gnisslar hemma hos dig då. Ja, det var min fotpall. Fotpall in. Guld. Ett av mat. Nu pussas dem. Okej. Nakna. Fick de ett redstone? Ja, men yes. Jag vill slå den där creepen och se vad som händer. Ja, det vill jag med. Eller exploderar den och sen får man kobbel, eller hur funkar det? Ja, precis. Så man får liksom, man tar ingen skada. För tal om skada så borde jag ta det lugnt, för jag är hungrig. Ja. Du får gå först då. Du är ju den som... Okej, okay. Jag kanske... Homa har... Bear. Okej. Oj då. Jag skulle säga, du kanske behöver ta det lite lugnt i alla fall. Jag kommer försöka rädda dig fortare. Nej, jag fattar den! Jag trillar ner med alla grejer, David. Men jag försökte rädda dig. Jag försökte rädda min bästis. Och jag spånade upp i träd här i Wellsesan. Så bokade borta igen. Ja, men jag fixade det. Alla verktyg också. Oh! För att jag var den smarta som hade alla verktyg på mig. Det gick bra idag. Ja. Alla är glada. Det gick bra idag. Det låter som Danne gör du. Ja. Jag hade ju jättefina guldgrejer. Guld är ju golden. Exakt. Less blir jag. Lessen grå. Gravel, sand, dirt och stone.
Ja, ja. Då får vi göra träverktyg då. Ja, jo, jag har gjort det. Fick panik och vill hjälpa Davan. Ja, jag förstår det. Vi har fått ett till får. Nej, men... Två får har jag spånat här men uppe. Men där uppe, nu ser jag. Va? Gud, vilken tur vi har. Men jag vet inte hur jag får in dem. Fast det behöver du inte. Så länge vi har några i min tanke. Mm. Och så nu tycker jag inte att du behöver stänga in så mycket mer. Och det är bara OGs som vet vad det är för någonting. Så om ni vet vad det är vi sjunger på, skriv i kommentarerna. Jag håller på att göra en farm här faktiskt. Ja, jag ska försöka blubba. Men jag vill inte dö, inte på detta sätt. Nu tänkte jag att får vara tillsammans med zombien här under och drunkna. Det är alltid, varför gör alla så här i Minecraft? Alla mobs bara helt dumma i huvudet. Hundar går in i lava. Får, de drunknar. Jag kanske inte kan ta den där, men... Nu dog fåret. Det händer så mycket i Davans värld, har jag. Ja, men de är så dumma i huvudet, alla mobs. Nu blev han sån. Drunknad. Fick du en pickaxe? Ja, den ligger där under. Jag ska ta den. Titta, that's the way. Vi måste ju göra någon sorts farm då, alltså. Ja. Så att vi har liksom någon sån här... Vi kan lura in zombies och drunkna farm. Ja, AB jag tror det. 3000. AB 3000, ja, precis. Ja. AB 3000. Nu har jag en stenpicka. Ja, nej, men nu har jag påbörjat en farm här. Är den här redo? Ja, det var den. Så, dig där till exempel. Jättebra, jättebra. Och sen kan jag faktiskt vara så himla smart och göra så här. Inte varje dag är jag så här smart, alltså. Kim, jag har en popcornkärna mellan tänderna som gör ont. Men jag vill också popcorn. Då får du använda sandstrål, Davan. Mm. Gå och använda sandstrål, Davan. Men jag hugger kobbel. Jaha. Ja, vi spelar in en video. Jaha, just det. Man måste göra det, för det är irriterande. Alltså, David, du har min tillåtelse att göra det nu. Vad sa du? Du har min tillåtelse. Ja, du gör det. Herregud, jag är ju så jävla bra på det här spelet. New Island! Unlocked! Fort! Vem är bäst på att använda tandtråd? Kim. Davan! Du, Davan, vet du vad jag gjorde medan du var borta? Vad gjorde du? Jag unlockade en ny island. Vad var det? Det var lite svårt att hitta där, men den är lite längre ner här, om du bara tittar hitåt. Oh, där! Titta, det är till och med en liten guldig guld där. Och då måste vi ha en liten järnepickaxe eller... Nej, jag ska vara tyst istället. Jag vill gå ner. I want to go to there. Yes, I want to go to there too, and we have a cobble friend. Vi gör så, vi tar vatten ner dit. Men yes, girl, du är så smart, girl. Jag är så smart! Vattenhiss! Yes, Davan, girl. Alltså jag känner att det här flyter på, Davan. Du vet, jag har gjort en farm där uppe nu, morosfarm. Mm. Mm. Nu har vi fått en ny ö också. Mm. Här har vi planterat massa träd. Ja. Kan det komma ingen vatten? Va? Hur då? Det kommer ingen vatten när jag hugger sönder isen. Är det för att det inte finns något block under? Kanske det. Här på, ja, här. Det var det. Måste ha block under. Ja, här. Jag fixar det, sätter ett block under här. Okej. Nu då? Nu åker vi ner. Okej. Åh, han kommer till dig där. Vänta. Smuttböll. Oj då. Och jag ser honom där, bara, titta på mig. Som en skräckfilm. Ja. Davan, jag är rädd. Davan, jag är rädd. Jag höll på att ramla ner med pickaxen. Hej, hej, hej. Jag heter Davan, hej, hej, hej. Bygger du block? Du får inte bygga när jag simmar. Det gör jag inte heller, vadå? Simmar upp. Jaha, du simmar upp så, okej. Okay. Mm. Nej, det gör jag inte. Jag är snäll. Nej, så, hej. Jag håller bara på att ta bort lite grejer här. Ja. Kan det vara så att jag kommer skölja bort den här creepen? Vad tror du om det? Nej, jag tycker vi ska göra så här. Du får pussa lite på honom. Hallå? Wow, det känns bra. Alltså, jag har en creepy kompis. Ja, den är okej, okay, inte längre. Är du inne i... Ja, yeah, men jag fixar det. Ja, det är bra, vet du. Jag ska bara lägga om lite grejer så kommer jag ner, kör du. Alltså, det är bara lite läskigt. Jag är lite ensam och så.
Ja, men jag... Men jag har så jag kan göra fackla i alla fall. Så, nu känns det bättre. Fackles. Ah. Nej, men alltså du. Du känner mig inte lika ensam längre. Så. Hallå! Hallå där! Så, borde det finnas sån där specialkobbel kan vi börja med. Compact kobbel heter det ju. Compact, väldigt svenskt. En brunn. Kian, du måste komma och titta på det här. Nu kommer jag. Kommer jag titta? Ja, men koll. Åh nej! Mamma, ta grejen och... Du fällar på dig. Ta grejen och spräng så jag bara, jag blir nervös alltså. Vi fick en till lead. Och en fishing wad. Fishing wad och en cobble crusher där van. Fick vi det? Ja. Det här blir skitbra. Försöka inte hoppa på den här. Men vadå, sätter man den här då? Så att den är facear? Ja, precis. Den ska facea på något vis. Där, vi ja. Har ju ingen... Typ, där, jag sätter hålet där. Ska jag sätta den så att den facear mot? Ja, tryck på väggen hitåt. Tror du att det är så man ska göra? Alltså, för nu blir jag nervös. Ja, okay. Vi provar. Annars tar vi... Aha. Den åt upp så. Måste vi sätta den under den där då? Huddlade var det blev. Så nu sätter den under kobben. Okej, okay, vänta. Nu blev det precision procedure här, okej? Okay? Ja då. Jag vet vad jag pratar om. Så. Så. Nu. Då borde den ta bort. Yes. Ja, det gjorde den! Nej! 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 Nej, vi är dumma i huvudet! Vi är dumma i huvudet. Kan vi få en till lava, tack! Vi måste ju ta bort den där också. Varför? Nej, varför är det så? Jag kan inte med mig själv. Oh. Nej, men jag trodde ju samma sak. Det är ju just det, du gjorde inga ja, hål nej. Där. Nej, exakt. Jag tänkte ju inte. Jag tänkte bara att jag skulle sätta bara dit den. Alltså, jag orkar inte, David. Nej, inte jag heller. Vi alltså, var det inte så här sist? Och sen så fuskar vi och då pajar vi allting för att du fuskar. Kan inte du... Bara för att jag är nyfiken till nästa video. Kan inte du göra en backup på den här så vi har två kopior av den här världen? Testar vi och se om vi kan fuska. Annars får vi bara leva med våra beslut i livet. Det som var fel sagt sist, det var inte att vi var tvungna att ta ny lava, utan det var för att maskinerna inte funkade på Realms. Nej, jag vet, men det var liksom så här att jag är ju rädd för att pilla överhuvudtaget liksom. Ja. Så fort man pillar så blir det fel. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Så testar ni på. Det är jag som vill hoppa ner. Vänta. Ja, lägg av dig grejerna. Vi hoppar tillsammans. Ja, det gör vi. Hoppa. Ja, tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Hejdå! Jag hade koppelskorna på mig också. Skärt! Skärtskor. Koppelskorna.